No, de här två kvällarna så de var speciella nu så här han i efterhand tänkt för att vi har haft en pandemi nu som har pågått i, ja det är drygt ett år. Vi gjorde de här 2020 i februari och nu lever vi redan april 2021 så de var speciella för den skull för jag hade möjlighet att ha två konserter och fullsatt på båda plus att inte alla riktigt rymdes inne. Så det betyder att snart sagt 500 personer så den då. Nu har det ju varit tyst sedan dess så därför tycker jag att det är ganska roligt att göra en sån här grej nu som så kallad streaming och se att Uffe Enberg finns med i svängarna än och har inte för avsikt ens till börja lugna ner någonting utan. Men det har ju varit en speciell tid under den här. Vissa tidsperspektiv kan kännas som att det har gått jättesnabbt. Ett år till exempel. Men jag måste säga ärligt att jag tycker att det här åren som har gått sen vi gjorde de där konserterna. Början på 2020 då. Så det är jättelänge sen. Så till och med jag saknar att göra någonting inför publik. Jättemycket. Tänk för att vi kör ungefär samma koncept nu på den här streamingen som ni kommer att se och det där. Första halvan då så den innehåller, egentligen har vi gått fram kronologiskt, gick vi den här live-konserten, vilket ju var rätt naturligt. Därför blev det inte heller så lätt sen att börja ta ut några bitar ifrån den utan ni får den serverad precis som den såg ut på scen. Första delen då kommer att handla om ända från min barndom hur jag började spela gitarr och i 7-8-9 års åldern och sedan fram till att jag uppträdde kanske första gången och var ute och gjorde några sångtävlingar tills jag bildade mitt första band och där finns ju också Mount Everest med då som var ett vad heter det. Ja, man kan väl säga att det var det första nyländska hårdrocksbandet. Då var vi ju bara 13-14 år när vi spelade. Det är ju ganska roligt att se att i vissa sammansättningar ännu när man är 65 så spelar man samma låtar som man då har gjort. Så det har varit ganska prima på det viset. Och sen för att gå vidare till Basement Man, då jag tror att i första omgången också så tangerar vi lite Paul Oxley som då började i slutet på 70-talet så började vi göra våra första trevande steg efter Basement Band. Så första delen innehåller nog ganska mycket sånt som jag var också trubadur då i början av min karriär lite parallellt med vad heter det här Mount Everest hårdrocksbandet i tonåren så gjorde ganska mycket trubadurspelningar och deltog i vissa tävlingar och sånt här. Allt det här som är i första delen kan man säga att ha format mig till den musikant jag är idag. Det som vi ser sen i andra delen så då är det kanske en mer sån här färdig apparat som man ser där. Men den här första delen är liksom hela, vi kan säga att det är från min uppväxt hemma i Österby och ända tills att det börjar fan i mig hända riktigt rediga saker och ting då i slutet på 70-talet. Herregud vad ni är många. Det är roligt att ni har kunnat komma fast det är så här tidigt på lördagen. Och jag är jätteförvånad. Det här andra kvällen redan som vi har det här. Och här är faktiskt slutsålt ikväll igen. Så om ni börjar med att applådera riktigt sakta just så ge en riktigt jävligt stor applåd åt er själva nu. Jag skulle inte ha gjort den här saken, jag kan säga det ärligt. Jag skulle inte ha gjort en sån här cake om det skulle ha varit för Kjell Ekholm.
som han har sparkat med aktar nu i 3 års tid och sagt att du som har spelat i så mycket olika grupper skulle inte kunna samla ihop lite musikanter. Och det där han gör en sån här spelning på Karelia. Och nu äntligen så blev det på det här. Nå, i sitt applådera ännu för då är sitt vad som hände här. Men det igår gick ganska bra faktiskt. Det var inte alls något tokigt. Och det där han, så tänkte vi på det viset att idag skulle vi göra det ännu lite bättre. Så vi har gjort det allt för er skull. Nu ska jag sluta och hålla på här och skryta och ha med. Vi ska göra på det sättet att vi börjar från 1966 ända med den här grejen. Och för att det ska kunna börja riktigt bra så då hojtar alla tillsammans. Så här har ni över det för tvn för att vi har kamerorna här. Hojtar alla så hårt som ni kan en gång, 1, 2, 3, 4. Nu! Höj! Och en gång till nu. Så där ska det vara. Vart var det på 135 decibel ungefär? Då är vi glada och nöjda. Vi börjar från 1966. Vem var med 1966? Sträcker upp handen. Herregud, det är ålderdomshemmen man har kommit till. Nåja, så kan det vara. Så kan det vara. Men det är kivat så många har kommit och som är i samma ålder som jag, för jag hör nog till de äldre här jag också. Vi börjar från 66 och från Österby. Det är den stan där, heller stan. Den by. Den byn där jag föddes och som jag fortfarande vistas i nu och då, där bor moster kvar och där finns alla mina bekanta. Och till och med sonen min bor nu dit i andra änden på Österby, Revnäs. Och inte vet man aldrig, man är ju så pass ännu i de åren att kanske man flyttar dit en gång. Men 1966 så då uppträdde jag faktiskt första gången på Österby Brankis. Och det var Österby Sportklubbs julfest. Man kan ju säga att 1966, så det var strax efter krigen, alltså vi talar om för jävligt länge sedan. Vi talar om faktiskt länge sedan. Och där på den kejkan så då spelade jag en låt helt och hållet. Det var en hel låt som jag spelade då. Och det gick ungefär på det här viset. Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Vill man klappa med så får man göra. Man ska leva för varandra, för en gång finns bara minnen kvar. Vem kan förklara och ge ett svar på alla frågor som jämt vi har. Att vara vänner är blott en del, och man kan lära sig utan varandras fel. Nu provar jag sjunga lite tillsammans. Man ska leva för varandra högre. Man ska för varandra, för en gång finns bara minnen kvar. Tack ska ni ha så hemskt mycket. Det är jättebra det här. Jag har lite papper med här, men med tanke på åldern så är det väldigt förlåtet. Att man lite får kika efter. Vad det står där. Efter den här omvälvande upplevelsen på Karis Brankis. Den där stora. Efter den så fick jag några cakeor till. Jag var 10 år då på Brankis. Eftersom jag är född 56 och jag spelar 66 den första, så blir det 10 år jämt däremellan. Om inte någon hade det klart först. Och så spelade jag runt omkring där och 1970 sen så då fick jag fara på en sån här spelning som NSU ordnade.
Alltså det var en sån här sångtävling och uttagningen gick i Pujo och den råkade jag vinna faktiskt. Och därifrån så hamnade jag till finalen, eller hamnade, jag fick fara till finalen. Och den gick på MS Ilmatar utanför Stockholm. Där blev jag andra efter en man som hette Kim Flor. Då var jag 14 år gammal, men han var lite äldre. Han har fått till Eurovision sen vidare, men enbär så han blev rockare han då. Då, och så hade det varit lite sen dess, men här sjunger jag åt möjligt som rock också. Och, men jag skulle inte riktigt börja rocka här ännu, utan först så skulle jag ta silver just i den där båttävlingen. Och då spelade jag en sån här låt igen. Som jag tror att jag får lite hjälp av mitt husband med här så dess småningom. Men då droppar in igen efter man. Kom och sjung en enkel sång om frihet. Sjung den så att alla människor hör. Vi ska sjunga nu. Det måste bli ett slut på krig och på de krafter som förstör. Kicka bästa nu! Alla ni som slåss i fjärran länder, vet ni säkert vad ni krigar för. Fiende och vän, var ligger skillnaden? Jag bara vet att många människor dör. Det är granot kommer här. Kom och sjung en enkel sång om frihet. Sjung den så att alla människor hör. Vi ska sjunga ut. Det måste bli ett slut på krig och på de krafter som förstör. Lyssna alla människor här på jorden. De matar oss med lögner varje dag. Jag hoppas ni förstår att jorden den är vår. Och alla människor borde ha det bra. Kom och sjunga nu en refräng. Kom och sjung en enkel sång om frihet. Sjung den så att alla människor hör. Vi ska sjunga ut. Det måste bli ett slut på krig och på de krafter som förstör. Ta i väget, piano solo det.
Det var som sagt Teddy Granroth och så var det Kicke Westerlund och naturligtvis så att jag, där sitter Nicke Lindholm och spelar trummor bakom trummorna. Alltså efter den här tävlingen då där på Ilmatar så jag sjöng den här en enkel sång om frihet och blev andra, jag vet sådana som brukar göra något stora reklamer. Jag, på det viset jag var jätteödmjuk. Du är så ödmjuk av det, ja. Jätteödmjuk. Men då som jag blev andra efter Kim Floor på båten så, som inte jag brukar tala om heller, det är ju någon stora grej att bli andra efter Kim Floor så det är nog så. Det är nog så. Det är helt okej, får man väl säga, att bli andra efter Kim Floor. Men i varje fall så, rockmusiken hade redan tidigare lite tagit tag i mig, fast jag sjöng en enkel sång om frihet och bli andra efter Kim Floor. Och då hände på det här viset att man fick ett, någon annan ställe än riktigt i Ekenäs och allra minst i Österby så fick man beställa några skivor, några vinyler då. Och så hade morsan hört om en jättebra trubadur när jag höll på att sjunga de här visorna. Jättebra trubadur som fanns i Amerika. Stora Amerika. Och beställd via Ello som fanns här uppe. Då en elfirma så beställde hon den här skivan då på den här fina trubaduren från Amerika. Och så kom den och den var inpackad och hon tog hem den och vi öppnade den. Och första chocken fick morsan när hon öppnade den. För det var Jimi Hendrix Electric Ladyland med nakna brudar på omslaget. Och morsan funderade vad det här var. Andra chocken fick jag när jag satte på syrrans skivspelare Staldrik och började lyssna på den. För jag satt hela kvällen och lyssnade. Morsan sa klockan 11. Uffe, nu stänger du av det där skramle och far och sova. Och så gjorde jag, men följande dag började jag lyssna igen på det. Då var jag var såld på rocken då, det var sanslöst och det var kiva. Men sen till lika nu när vi pratar om det här Österbytiden och sånt, så parallellt med att jag har haft en musikkarriär eller hållit på med musik, jag kallar inte mig till musiker utan jag kallar mig till musikant. För att jag är med den ena och den andra. Där har ni en musiker som kan läsa från papper. Så här stor skillnad är det mellan en musiker och en musikant. En musiker har oftast en hatt på huvudet, men en musikant är utan. Så det är där som man kan se skillnad på. Han är bra kunde ändå. Riktigt bra. Men parallellt med den här musikantkarriären så har jag också hållit på med fotis i mina yngre år. Fast man kanske tror det nu, men så har det varit. Och tillsammans då med Krafa Kraufelin, Tom Krafa Kraufelin, spelade vi väl 4 år, jag var som målvakt och 4 år spelade vi som D-junno, C-junno och B-junno i EIF. Det är den här mannen här. Men vi spelade i samma band också och det gick till på det viset att vi började i min morfars källare i Österby och för att det fanns så horiga band ute då på marknaden som hette Black Sabbath och de hette Deep Purple och de hette Led Zeppelin, så döpte vi vårt band till Bloody Light. Och det hette Bloody Light och det tyckte vi var horiga. Bloody Light. Okej, går det. I Bloody Light så spelar också förutom jag och Krafa här så spelar Svante Puppe Savander förstås och så spelar Tom Månen Grönqvist som inte finns mera kvar här på Ekneskartan. Han är någon ställe nere runt Gotland och fiskar ännu. Han stack rep på 70-talet och fiskar dit och ännu fiskar han tror jag. Han är inte med mera. Och Bloody Light så det skulle ju snart få ett nytt namn. Det skulle bli att heta Mount Everest så det sakta sen. Men vi tar en Montis bit tycker jag. Vi byter instrument nu. Nu blir det elgitarr det här. Jag förklarar det igår att skillnaden lite. Det där kallas för lådgitarr. Det är som ni ser så den ser ut som en låda. Och det här är elgitarr för att man har 220 in här i.
ström här i den här för att man ska liksom behoppa lite mer av det blir rockigt och så här. En del av dem så gör det få afrofrisyr dessutom. Men det är en annan jotto. Det kommer automatiskt. Man får det med yrke om man ser på det viset. Men vi ska spela en bit av Montis som faktiskt är inspelad på skiva. Alltså Montis är Mount Everest, om inte någon förstår. Montis, Mount Everest, det är samma sak. Thank you.
träffa Kraufelin. En gång i år brukar vi åtminstone försöka spela med Mount Everest. Och i år tror jag vi ska göra en turné och spela två. Eller vad, Kraufa? Eller ska vi göra tre? Ja, det är lite Karis nästa. Karis nästa, jo fan, det är fjärde, tionde. Nej, tionde är fjärde. Tionde är fjärde är det. Karis Brankis. Tionde är fjärde. Där har vi kanske första gången spelat på 70-talet någon gång i början. Med platåskor och breda byxmuntar. Jo. Och höga klackar. Höga klackar, jo, det var ett helvete att komma upp på scen då på den tiden. Men snabbt kom man ut för nog. Man ser så. Ursäkta om jag svär förresten, är det någon som är jättekristlig och behöver någon hjälp med det här att jag svär, så finns det man kan fråga efter där ute att om man får sån här hjälp för det just då, om det tar jättehårt. Jag lovar att jag säger inte något värre som ja, ni får höra när det kommer, för det kommer ganska spontant. Det kommer nog. Men Kraufelin tackar vi ännu en gång. Tack för. Och vi fortsätter. Livslånga vänner. Vi är livslånga vänner och så har vi alltid varit, men hur kan man vara på det viset? Vi kommer till fortsätta. Det var de första 50 åren nu som vi har spelat tillsammans. Så nu, sen blir det liksom de andra 50 åren som börjar här ungefär med, i och med den här cakeen. Men som sagt, så då var Kraufa och valde fotis 1974, nu är vi framme vid 1974, och då valde jag musiken, och många gånger har jag funderat. Då i varje fall när det inte funnits så mycket spelningar och man inte tyckte att det har varit roligt att spela. Faktiskt, det kan vara på det viset emellan att det alltid är riktigt roligt. Men sen har jag ändå kommit till att nu gick det rätt ändå, för Kraufa blev Mr. EIF och han har spelat hela tiden, hållit på med fotis och grejer. Spelar på en ganska hög nivå, varit riktigt en bra fotispelare. Och jag har varit en musikant som nu har skramlat på här och där lite och kika. Men jag skulle vilja berätta om en sån här en liten episod när vi var på Ramsholmen och spelade som förband 1971 faktiskt till självaste Christie. Alltså de som gjorde Yellow River och San Bernardino och vad de gjort för bitar. Så vi var uppvärmare, då var vi 15 år gamla på Ramsholmen och jag tror att vi hette Bloody Light då faktiskt, ändå skulle det vara kanske riktigt en av våra första keikor. Så då var Månen Grönqvist ännu med på trummor. Och just när vi skulle fara upp då, så då var han försvunnen, han fanns inte någon ställe. Han fanns inte där och då var det lite svettigt bland med oss alla andra tre där, att vad ska vi riktigt titta på? För det var inte riktigt hopp in för någon heller att spela då med ett ovanligt polium. Mitt i allt så kommer han knallandes ner för. Det var som folkhavet skulle ha öppnat sig och Jesus skulle ha kommit. Att trumpinnorna i bakfickan och tog i sig och sträckt fram till honom. Så för att satan, var vi ska spela sig? Ta det lugnt nu. Så då jag var dit ute på Högholmen som vi tältar och jag mådde strösta en brud där. Då var vi 14 och 15-åringar. Så jag sa åt Måne att just jo. Ta och släng dig på Jovikin, sa jag. 1, 2, 3. Asså! Sano mu, jag sticker nu. Lämnar bostad och lämnar fru. Jag sticker hem till din plats som är kär. På Jovikin. Resan slut på Lästern. Så gott som vi. Jag sticker hem till den plats som är min. Vi på Jovikin. Kommer ni med och sjunga lite? På Jovikin. På Jovikin. Nej, i mitt min. Och i mitt sinn. På Jovikin. På Jovikin. Nej, i mitt mod. Och det är mig mod. Ingen plats för bortförklaring. Missa ingenting. Idag så hoppar jag på dagis och jag kommer dit. Vi på Jovikin. Dagi avgår om en minut. Så småningom ska jag stiga ut.
och cykla hem över broarna sen på Hojoviken. Tjana dig här Österby, en gammal familj precis som du. Jag sticker hem till den plats som är min vid Hojoviken. Alla kommer med och sjunga! Hojoviken, Hojoviken, nej mitt blod och det är min mod. Ingen plats för bortförklaring, missa ingen tid. Idag så hoppar jag på tåg i så jag kommer dit. I Hojoviken, ännu en gång! Hojoviken, Hojoviken, nej mitt min och i mitt sin. Sista gång! Hojoviken, Hojoviken, nej, min blod och det ger mig mod. Tack ska ni ha. Det där, jag är ju så jättevan med att man kallar, det var någon som sa igår att det var en show det här, men jag tycker att det är en vanlig spelning riktigt. Har ni det bra hittills tycker ni? Är det riktigt säkert att ni har det bra hittills tycker ni då? Då blir jag på gott humör. Jag blir på jättegott humör när ni säger på det där viset. Det här är just som kallas till publikfrieri. Så jag kan lära er vissa termer här. Man försöker få schack igång så då är det publikfrieri. Med Montis så då spelar vi som sagt ganska mycket hårdrock just som Purple och Black Sabbath och Uriah Heep till och med spelar vi fast dit. Vi hade Norge. Men vi blandar nog runt ganska friskt i den här progressiva musikens packa som kanske inte alla riktigt vet vad. Men det är progressiv rock, det är lite mer invecklat skulle det vara och lite andra ackord och funderingar och sånt här. Det har alltid ligga mig nära hjärta. Jag har aldrig kunnat spela det riktigt bra men jag har alltid försökt. Och det är jättemånga bitar som jag har förstört på det viset. Och jag skäms inte alls över det, men det har varit jävligt roligt att få spela de där bitarna. Att när man någon gång kommer ända från början till slutet genom ett sånt, så då sätter man ner sig och funderar, nej, nu är det en lycklig värld. Jag kommer igenom en hel bit och spelar den nästan rätt hela vägen. Och då är det kiva. Och jag har varit så progge inriktad någon gång att till och med någon gång så de som har bott under samma tak som jag så har blivit lite nervösa på mig för jag kunde spela Genesis och Yes och Asia och Manfred Mann har jag kunnat donna på hela dagen. Men då har jag tagit samma trick som månen, att då har jag tröstat dem bara. Tröstat dem lite. Sen har det gått bra igen och det Manfred Mann har varit en sån där stor favorit under 70-talet i varje fall och före vi började spela med Oxley som vi kommer fram till sen när jag blir lite äldre så att säga. Men de har en sån där vacker låt, Manfred Mann, som heter Questions. Och vi ska försöka på ett... Det blir andra uruppförande idag. Så blir det. För vår del. Teddy, varsågod. Klapp inte så hårt. I went to those who closed the open door and turned in the key
else left was to think. The handle must end off the reason and turn me to stone, stone that's there for the ones that would need it, the frame of friend. And I fell into the depth of despair. Tack ska ni ha. Teddy Granroth, mina damer och herrar. Sen höll vi på med Monty sen och här en liten tid med det här. Och jag var den första jag att sticka in i armén av det här schacket. Och det är ju en sån där grej som alltid kommer i vägen för ett band på sätt och vis. Det att man har jätteroligt som... ett slag, jag kan berätta en jotto egentligen, när vi var i Åland och spelade ett slag, och nu säger jag att jag vem det var. Kicke Farjen, han, morges, morges. Jag får tack så långt. Vi var i Åland och spelade och så hade, och som sagt så jag berättar inte vem det var, men vi var på väg hem därifrån och det har blivit Italien dit, vi spelade flera kickor. Jacki var trött och slut och pengarna var slut, allt som vi hade förtjänat hade vi satt i bardisken och så satt vi på terminal, vänta på båten. Jag var satt med den andra kaverin där som inte jag kommer att berätta vad det var för en basist alltså överhuvudtaget. Bredvid och det där. Och jag får efter en kaffe, han skulle ta en kaffe och mitt gick bra det. Och han hade sånt där fel att alltid när han krapulade så började han stamma. Och han var så där oroligare. Så. När jag hade fått min kaffe så då kom han i turen och så sa han att hon som stod där och sålde och försäljade kaffe att hur skulle jag få jag en fitta en tarren te? Så han bytt sen. Det var en sån där annan jotto det som inte hör hit egentligen. Men i varje fall så var jag första utan Monty Schacke jag till Faraj. Till Faraj, vad heter det? Armén
Och mycket på grund av, eller tack vare min kloka farsa som är militärmästare i Dragsvik, alltså Börje Enberg, och han sa: hör du Uffe, du skulle nog ta och göra den där militären ganska tidigt, vet du, för där i Dragsvik så det är ganska barnsligt där. Och så gjorde jag, och så får jag in 374. Där träffade jag Kjellen KK. Är KK här idag? Nej. Han var här igår. Går var han här. Och det där Kjellen KK Lindros från Hangö. Om hans story stämmer, som de sällan brukar göra, så lär jag ha övertalat honom att bli trummis i Mount Everest vid ett blodgivningstillfälle uppe i Dragsvik, när han var så yrad att han visste inte vad han svarade. Så han hade sagt jo då, och han säger alltid denna samma saken, att annars skulle han ha kommit med. Kjelle KK, han är en sån där hjärtliga gosse, han som alltid finns med oss. Hur var han en, om han har brådis eller om han annars inte skulle orka, så han är alltid med och spelar en par bitar. Han hör till Montis, har hört ända sedan 1974 då, som jag övertalar han när han var lite yrar som sagt. Och fortfarande så är han med där. Och Månen Grönqvist hade ju stuckit ut på en jävligt lång fiskeresa som man ännu är på han. Så det var passligt att få en ny trummis där. Och sen mitt i allt så bestämde mamma Aili och pappa började sig för att jag skulle gå i tekniska skolan. Och så kom jag in där i Helsingfors, var den då ännu belägen, och så stack jag dit. Och så var jag där kanske hösttermin och lite utav vårtermin. Sen kom jag tillbaka och halsade ett arm till Eknäs och börja spela igen musik. Och det riktigt länge så ringt telefon, och då var det Kjellen Ekholm faktiskt som ringt. Jag vet inte om vi har Kjellen här idag, men jag tror att han ska finnas någon ställe. Kjellen, där kommer han. Så ringde han. Det var från Talbergs järnhandels telefon som jag ringde. Och där var de ju, alla musikanterna var ju på jobb där. Men när han ringde så frågade han: skulle du vilja komma med i Basement Band och spela och sjunga? Och jag som alltid säger jo, så jag sa ju jo då också. Och så tog vi till exempel en sån här bit, tog vi upp på repertoaren. Den kan vara för er och för resten, det här. Den heter nämligen For You. Och den går på det här viset. Here you got to look hard. Wounded deep in battle, I stand soft like some soldier and daughter to her treasure smile. I stand on trial, she's all I ever wanted. But you left two blue walls and in a way of respect, honey, get your dump and wear down some my tracks. You didn't your bowling jacks. It's not what I came for. I came for you, I came for you, but you did not keep my urgence. I came for you, I came for you, but your life was one long emergency. Calling to my ambulance, your pulse is getting weak. Review yourself for now. Tell me, girl, why you still got the strength to speak? 'Cause they're waiting for you at Bellevue with their oxygen masks. But I can give it all to you now, if only you would ask. But then you left him at wall, standing away on respect. Honey, get your coffee, work out of my tracks. Your mirror and your bowling jacks. It's not what I came for. I came for you, I came for you, but you did not keep my urgence. I came for you, I came for you, but your life was one long mirror. We'll be right back.
Kjellan Ekholm. Och vi gned på med Basement Band. Vi skaffade en gammal buss, skaffade vi åt oss. Och Putte Förström spelade bas då på den tiden. Sen var det en gång som vi skulle fara på kejka. Men så hann inte Putte Förström med, för han satt på grillen och tog kalja. Men vi for iväg och Kjellen började spela bas. Och de övriga i bandet var ju Janne Romberg och Björn Åkerberg. Jag tror att Björn finns här någon ställen, va? Jo! Morgen, så är det med Janne då. Ja, okej. På grillen. Men Björn är här i varje fall och stiger upp och får en stor, stor applåd just nu. Björn som har varit en sån där duktig gosse annars, han också, i och med att han har skakat fram ganska mycket unga musikanter här, som nu är lite äldre faktiskt, för att Björn är ju lite äldre han. Och först är man ju ungar och så blir man äldre, och nu är vi ju framme redan vid 1978 ungefär här. Så Björn var med i den, och det skulle bli Paul Oxleys Unity här lite senare, några år senare. Och vi hade tur vid Basement Band, för vi hade Björns farsa Plorr med, han kunde allt om allting han. Ja, om man frågar av honom, jag frågar en gång av honom, jag hade en Amazon på den tiden, Volvo Amazon, att hur funkar laddningsrelärik i tiden, för det hade rodda. Så jag frågade, tror jag den där frågan klockan 3 på eftermiddagen och 8 på kväll, så att jag lyssnade ändå på hur det funkar. Det där laddningsrelä. Så han var jätteutförlig liksom med de här förklaringarna. Att visst inte man efter det när han har förklarat hur en keika fungerar, så då var det värt det. Och han var jättebra hjälp, han hjälpte till med bussarna och musikaliskt också. Och så vi tränade och hade så. Sen tränade vi ju på Unkan, får vi väl att träna till sen när jag kom med ungdomsgården. Och så mitt i allt där så på ungdomsgården så dök det upp en smalare, mörkare kunde från Manchester. Och frågade om han skulle få komma med och mixa oss. Det här Jotun har säkert alla hört, så det var ganska kort. Det var Paul Oxley naturligtvis, som i sin frånvaro idag inte kunde komma nu, men han får en stor applåd i hurdant fall som helst av er här. Allihop. Han är med i själen. Han är med i själen här, och vi har på plats istället så har vi ingen annan än Rob Dominis. Are you here somewhere? Man, here he is. Rob Dominis, vår keyboardist. Han kommer med upp och spelar lite piano med oss här så här. Och vi ska dra en par stycken låtar. För det var så att Paul blev sen nämligen sångare i Basement Band till början med. Men sen blev han ju i Paul Oxleys Unit. Och vi börjar med en sån här ganska ödesmättad keikka från Amol som heter Spanish Bars. Känner ni an den? Har vi Nicke Björkqvist som kommer, när jag ger lov åt honom så kommer han att knacka igång den här biten. Nu ger jag lov åt det. Senorita lives on the street, she sells alone. Far from the places that she loved. Why is this city such an attraction? Night after night she's looking for action. Tonight she comes to me. I guess I could be the one that she needs, but I don't know. The way that she lives is so new to me, it scares me so. Somewhere inside her there is a place where she comes around and stares in my face. Something she just can't hide.
lights up the night, turn on the charm. While we sit on the backs, we talk and we laugh and drink red wine. Then as the pieces fall into place, see all the answers there on my face. Something she just can't hide. Sometimes I feel like you're not with me. When I see those five roses in your eyes, somewhere in the distance I can hear guitar. Underneath the stars of Spanish ball. Sometimes I feel like you're not with me. When I see those round horses in your of Spanish bar. Tack ska ni ha. Thank you, Rob. Thank you, Rob, very much. You wanna do one more? Yeah, stay there, mate. We take one more. Just outside America. Vi kan ta en till, tycker ni, med Rob med. Ja, amen. Aj, vad roligt. Vi tar en som heter, det här är riktigt en bergsprängare. Den heter Just Outside America. Gå på det här viset. Nicke får lov att börja. Just outside America, grindy sweater far and for the news. And I went down to Birmingham with nothing left to lose. All along the way, I watched the fires burn, coloring the skyline just outside America. Just outside a miracle, I caught a train and headed for the south, flying over Europe. Time was running out. I watched the fires burn, coloring the skyline just outside America. Is it true what they say about you, that you really know what's best for us all? Well, I hope that you do. When I arrived at Cardiff, I waited for you, but you never came. I wondered what had happened, I thought you missed your plane. But all along the way, I watched the fires burn, coloring the skyline just outside America. Well, is it true what they say about you, that you really know what's best for us all? Well, I hope that you do. Just outside America, the crowd is waiting for the news.
And I went down to Birmingham with nothing left to lose. And all along the way I thought about the world. Won't sign so deep, waiter, just outside America. Of the equator, just outside America. Both sides of the equator, just outside America. Rob Dominis, mina damer och herrar, på piano. Rob Dominis. Nicke Björkqvist. Nicke Björkqvist. Uffe Enberg. Kjell Ekholm. Bör ni vara kaffesugna? Jo! Ai, öl. Ölsugna. Det är så att Paul och Brian, så de fick hemlängtan sen 1983 på midsommar. Och så stack de hem och de får till Ibiza och vart de får. Så var det en lång tid som de inte kom tillbaka. Men sen kom Paul tillbaka och vi har spelat liksom med jämna mellanrum. Men i fjol höstas så då pensionerade vi oss. Vår sista spelning var på Tavastia inför 700 personer. Och det var ganska prima det. Det var en fin avslutning på en lång period. Vi har spelat 40 år tillsammans. Men tydligen så slipper vi de här låtarna. Musiken lever kvar och det är vi glada för. Den kommer alltid att finnas där. Så 1983 så då stack vi Ekenäskossar, det vill säga Kjellen och Janne och jag, tillbaka till Knägardonen. Så fick jag jobb på Rundradion. Jag var där i 20 år som ljudtekniker. Och sen slutade jag ju spela för dig. Utan då 1985 redan så slog vi ihop en power trio tillsammans med Stefan Möller och Olle Kidron och gav ut några. Det hette Tufan förresten, den med U i två fanit, utan Tufan. Det bandet, och så gav vi ut några sinkum med det. Och sen efter kaffepausen så får ni höra resten, men vi spelar en liten snutt ännu. Och jag säger som igår att om det är någon som är jättekaffesugen så kan den gå ut och börja redan medan vi spelar. Men om ni är riktiga Uffe Enberg-fans så hålls ni här inne tills biten är slut. Så vi ser, vi sållar lite agnarna från vete på alla det här. Alla far viset. Ut. Så ska vi se vem som har riktigt mod här. The girls look so pretty to me. Like it always did, like the Spanish city to me, when we were kids. The girls looked so pretty to me, like it always did, like the Spanish city to me, when we were kids.
Tack ska ni ha, ni är så jättegulliga. Tack ska ni ha.